Hej och välkomna till dagens tolvsvep live. Mitt namn är Denise och ni tittar på Riks. Polisen söker efter en misstänkt gärningsman i Upplands Väsby som bär handfängsel. Det var så att två polismän gjorde ett gripande mot två gärningsmän efter att under gårdagskvällen ha fått in ett larm om ett pågående inbrott. Men när poliserna ska omhänderta personerna så sliter sig ena gärningsmannen från polisen och polisen springer då efter. Den andra polismannen hade precis satt handfängsel på den andra gärningsmannen men uppfattar att hans kollega är i underläge och väljer då att lämna kvar den handfängslade mannen ensam. Med löftet att han lovade att stanna kvar. Men när polisen efter någon minut kom tillbaka till platsen så var den handfängslade mannen borta, rapporterar polisen på deras Instagram. Det finns inga uppgifter på att polisen har hittat den handfängslade inbrottstjuven än. I Lambohov i Linköping fick polisen in ett larm om skottlossning vid 01:15 efter att vittnen i området hade hört flera höga smällar. När polisen anlände till platsen så påträffade det utomhus en skjuten man i 35-årsåldern. Mannen hittades skjuten på en väg precis intilliggandes ett radhusområde. Mannen avled senare på sjukhus på grund av hans skottskador. Ingen person är gripen och polisen har startat en förundersökning om mord. Polisen utesluter inte att dödsskjutningen kan vara kopplad till en gängkonflikt. Vi arbetar brett. Vi får se vad som framkommer i utredningen kring detaljerna, säger Dennis Johansson Strömberg, polisens presstalesperson, till Aftonbladet. Polisen i Jordbro fick igår kväll vid 21-tiden in ett larm om höga smällar i ett bostadsområde i Jordbro. Det visade sig vara en skottlossning mot en bostad och kulorna hade kommit in genom lägenhetsfönstret. Det finns inga uppgifter om något gripande och polisen utreder händelsen som mordförsök, rapporterar Aftonbladet. Under natten mot onsdag blev en man i Rinkeby utanför Stockholm rånad av tre personer. Personerna hade pistol som de hotade mannen med och tryckte mot hans tinning. Mannen blödde även från ansiktet när han påträffades av ett vittne. Mannen fick åka till sjukhus och polisen har ännu inte gripit någon, rapporterar Aftonbladet. Dieselpriset i Sverige har för första gången gått över 19 kronor, vilket är det högsta priset någonsin. Även bensinpriset har höjts med 10 öre från 17,95 kronor. Riks frågade på stan vad folk tyckte om de höga bränslepriserna och här är vad folk kom fram till. Vad skulle du välja? Sänkt bränsleskatt eller regeringens kulturcheck på 150 kronor? Oj. Det var rätt enkla svar på den frågan. Jag tar det första alternativet där faktiskt. Sänkt bensinskatten. Och det är med rätt mycket. Sänkt bränsleskatt. Sänkt bensinskatt. Sänkt bränsleskatt. Ingen contest. Vad är kulturcheck? Regeringens kulturcheck på 150 kronor, helt klart. Sänkt bränsleskatt. Varför vill du ha det? För att jag tycker att vi har alldeles för höga skatter på diesel och bensin. Alltså vi ligger nästan högst i Europa. Bränslekostnaderna är en ganska stor del av mina kostnader varje månad. Både för att åka till jobbet och handla, kanske hälsa på någon, så den har precis blivit nästan 500 kronor dyrare sen jag köpte bilen förra året. Så det är, nej, 150 kronor har råd med att åka och se på någonting, men den 500-ringen extra varje månad, den är tyngre. Det blir väldigt orättvist eftersom alla har inte råd att ställa om till el och elen kommer ju någonstans ifrån också och kostar pengar. Ja. Varför vill du se det framför en kulturcheck? Har du en timma? Nej. För att jag har ingen bil och jag gillar kultur. Det är vettigare helt enkelt med sänkt bränsleskatt. På alla nivåer. Jag vet kulturen. Jag är medveten om den kulturen och den... Kulturchecken kan vi faktiskt bygga upp själva.
Så det var vad Göteborgs invånare hade att säga om ökningarna. Och en liten rättelse, jag sa ett litet fel tidigare, att det har ökats med 10 öre till 17,59. Och slutligen, den misstänkte bombmannen Mark Lorentzon hittades idag död i Göteborg. Men det var allt för dagens tolvsvep. Tack så mycket för att ni har tittat på Riks.